Sverige nu. Fackförbundet Kommunal följer nu Handels och Transport och lämnar banken Nordea efter deras besked om flytten till Finland. Kommunal har minst 1 miljard kronor hos Nordea och enligt Kommunals ordförande var det inget svårt beslut. Att hota att lämna landet och nu lämna landet av den anledningen att en avgift införs så att det inte ska vara skattebetalarna och välfärden och därmed medlemmarna i Kommunal som får ta den stora smällen vid en eventuell framtida bankkris. Så det är därför vi gör det. Vi gillar inte sätt som Nordea har agerat på.